klart. Jo! Matissa, voi! Juu, suutsetikaleista! Här är nycklarna till min lägenhet i Spanien. Oh my god. Jag måste andas. Hola. Jag måste ringa mamma och pappa. Ja. Kan du fatta mamma, efter så många år? Ja, du förtjänar den Antonija. Yes, yes. Alltså det kommer bli så bra. Och jag är så skakig och jag är så glad. Du får komma hit snart och titta på den. Ja. Åh. Yes, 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 yes. Nu har jag liksom andats lite grann. Kenan och Milei är på väg hit och vi ska möta dem för att prata om lägenheten. Ni ska få se lägenheten, vi ska prata om hur vi ska renovera, vad planen är, när den kommer vara färdig, hur den kommer se ut. Ni kommer få se planritningar. We're doing this right now, we are doing this right now. Flera år senare. Jag vet ju knappt vilken nyckel det är. Okej. Här är det igen då. Var det en liten nickning? Alltså, jag ska... Det här är mitt. Gud, alltså den här utsikten! Oh my god! Alltså, men gud, det brinner inte där borta. Brinner det? Nej. Wow, okej. Okay. Jag ska visa hur det ser ut här. Kenan, är du säker på att det inte brinner där uppe? Det kanske det gör. Alltså jag kan inte ta in. Jag kan inte ta in det här. Alltså fattar ni hur länge jag har väntat på detta? Jag har väntat så länge på den här stunden. Jag har liksom nycklarna till min egna lägenhet här i Spanien. Min mamma och pappa är så stolt. Det här är helt sjukt. Oh my god. Oh my god. Alltså oh my god. Ni ska få se hur lägenheten ser ut nu. Det är två stycken britter. Ett äldre par som bodde här i cirka 20 år. De var så gulliga. Jag började liksom fundera på om jag köpte lägenheten för min egna skull. Eller för att liksom göra det enkelt för dem. För de var så söta. Men de har flyttat ut härifrån nu. Och det har sett likadant ut i 20 år. Det är gula väggar. Det är verkligen så här. En mormor har bott här. Och jag är så taggad på att få göra om det till mitt egna. Jag ska visa er hur lägenheten ser ut nu. Jag ska också berätta vad våra planer är med den lägenheten. Jag ska ju total renovera. Och nu ska jag få vara med på varenda litet steg. Det är ju liksom det viktigaste. Alltså jag har den sjukaste utsikten från köket kommer det bli så här. Man kommer sitta och äta mat där, titta rätt ut genom de här stora fönstren. Och se det här. Hur sjukt är inte den här utsikten? Eller hur, Kenna? Ja. You must think that I'm a restless case because I ran away, because I ran away. If you listen to the words I say, you know that I...
gänget. Alltså först och främst är jag så tacksam för att vi står här på min lägenhet. Alltså jag har ju velat göra det här så jäkla länge och hela ni har känt varandra i några år nu. Ja. Jag har alltid drömt om det här och vi har pratat och vi var ju tittade på lite lägenheter i somras. Yes. Och nu har vi hittat the one. Och jag skulle nog säga, var det så att den här var lite av misstag typ? Alltså, eller det var inte av misstag, men det var ju den sista vi såg. Ja, det var liksom en bonus jag visade dig. Ja. Och så blev du typ kär direkt när du kom in. För du var så här, ja men det finns en lägenhet till, fan vi måste titta på den. Och så sprang vi upp hit och ägarna var hemma och de var så gulliga. Och jag bara, här har vi den. Ja. Och det föll för, det var ju hela utsikten. Och du sprang tillbaka till och pratade med dem. Den hade ju inte ens kommit ut på marknaden. Nej, de ville inte egentligen sälja. Men i och med att vi gjorde det ganska smidigt också. Att vi inte började gå ut med den så... Vi bara, ut härifrån! Ut! Ja. Men så, ja. Så är jag så tacksam till dig som har hjälpt mig med det här köpet. Mm. Alltså juggar och så, det är ju lite speciellt. Ja, vi brukar inte vara bra på affärer ihop. Nej. Men den här blir bra. Den här blir bra. Och sen så har Melej följt med mig hit. Och det är jag också jättetacksam för. Du har hjälpt mig med min lägenhet hemma i Sverige. Ni har ju sett hela den renoveringsvideon. Det blev en hel jävla serie. Det blev helt fantastiskt. Du hjälpte mig med kontoret. Yes. Snyggaste kontoret i hela Sverige. Vill jag faktiskt säga. Och sen så vill jag ju verkligen ha Melis åsikter. Du är så jävla bra på att hitta lösningar. Och det är precis det som behövs. För vi ska totalt renovera den här lägenheten. Så vi tar en tur och berättar lite vad vi tänker. Yeah. Det här kommer att bli bra. Här har vi ju britternas i vardagsrum. Yes. Och vår tanke är ju då att man flyttar köket. Exakt, vi flyttar köket så att vi får... I Spanien har vi mycket med köket i ett rum. Så vi vill ha en förhållelse. Alltså kök, köksö och sen från köksön ett bord, sex stolar och utsikt ditåt. Yes. Det är det vi har tänkt. Ja. Och sen har vi den här fula väggen här som ni kan se. Eller ful och ful, men den ska vi ta bort. Ja, tanken är att vi tar bort den så att vi kommer visa vardagsrummet för dig lite längre in där borta sen. Så att du ska kunna connecta. Mm. När du lagar mat ska du kunna prata med gästen sitt i vardagsrummet. Så här är det tanken som glas, halva. Mm. Så det kommer vara glas hit. Det här räcket ska bort, så räcket blir ju glas. Och så blir det helt uppsmält här. Ska vi ta oss vidare till utåt hit bara för att se vad vi ska göra här? Kan vi göra. Hur stor är lägenheten exakt? Där borde jag ju veta. Vi har ungefär 112 kvadratmeter invändigt och cirka 40 kvadratmeter plats. Hörde ni det allihopa? Här då så tar vi bort de här plantorna så vi gör terrassen ännu större. Ja. Och sen måste vi också, för det här är ganska lågt, vi måste bygga upp med stängsel. Ja. Så inte barnen och hundarna hoppar ut. Och sen här ute ska det bara vara en skön lounge area där du ska njuta av ett rött glasvin. Hör du tuppen? Det känns som att vi är i Kroatien. Eller i Bosnien. Det jag är lite sugen på här, det är ju att bygga liksom en sittplats som går runt så. Och så massa kuddar, du vet. Så som vi hade i den andra lägenheten. Ja, det är jävligt mysigt. Men vi får se, här ute kan man hitta på ganska mycket. Det kommer bli jättefint. Vi går in igen så ska vi ta oss till vardagsrummet. Vi sa vi nämligen innan så ska vi smälla upp den här väggen och den andra biten. Ja, för vi ska ha träribbo här. Och glaset kommer gå hela vägen hit så det kommer bli väldigt öppet och härligt. Så om ni följer med hit så ser ni vardagsrummet. De hade ju sitt köksbord här tidigare. Vi kommer göra dem där till ett jättemysigt vardagsrum. Hur många så här småbalkonger har vi? Det är en, två, tre, fyra. Fyra småbalkonger. En skogbalkong och en utifrån stanera som den sovet innan som jag ska berätta mer om. Om ni följer med hit så ser ni köket. Alltså väldigt så tantigt och gulligt. Min mormor har också exakt så här. Hon byggde ett litet eget kök ute på balkongen i Kroatien. Och det är precis så här. Och vi ska helt tvärtom. Vi ska inte ha det. Vi ska inte ha köket där. Här kommer det bli tvättstuga. Ett badrum kommer det vara. Yes. Så om ni fortsätter med hela vägen hit. Så kommer vi tillbaka till entrén, så vi ska faktiskt ta oss ner för att det här är en lägenhet på två våningar. Just nu på nederplan så är det två sovrum och två badrum. Vi kommer göra om det till tre sovrum och ett badrum och ett badrum kommer vara där uppe som jag nämnde innan. Så det ska göras ganska mycket här nere. Ja, det är mycket som ska dras och mycket som ska förflyttas. Det är ledningar och det är vatten och det är allt det där, men det kommer gå. Det löser vi. Det här är nästan den bästa platsen.
hela lägenheten. Det här är ett sovrum som kommer bli master bedroom. Det ska inga drober, det kommer bli så jäkla fint. Och det bästa är ändå uteplatsen här. För vi tittade på en annan liknande lägenhet som inte hade uteplatsen. Alltså när vi kom hit och såg den här. Jag bara, oh my god. Alltså fatta här ute. Dusch, exotiska växter. Och det kommer vara så grönt. Och man kan måla om och fräscha till. Och här kan man sitta och mysa. Det bästa är nog att vi har morgonsolen på den här sidan. Och sen på balkongen där uppe har jag liksom eftermiddagssolen. Det här gjorde vi bra. Det kommer bli bra. Det kommer bli sjukt bra. När blir den klar? 4 månader. 5. 5. Det är lite manjana manjana här. 4. Alltså den är klar till juni. Ja, 4. 4 månader. Vad tror du? Jag tror 5. Du, det här är livsfarligt. Min pappa kommer komma av oss. Om det går så som vi har tänkt oss så kommer faktiskt det här badrummet att försvinna helt. Här kommer det bli en liten hall. Den här delen bort dit ska bli ett sovrum. Och jag vet att det är lite svårt att tänka sig det nu. Jag har skitsvårt att föreställa mig allting framför mig. Men när ni ser ritningarna så kommer ni fatta. Tror jag. Annars kommer ni fatta sen när allting är klart. Så det är våra planer med lägenheten. Den ska absolut bli klar i maj, är det sagt. Du sa juni. Innan juni. Aha. Ja. Imorgon. Kök 18:00. Yes, vi ses där. Ciao. Ciao. Bra kört! De här high fives. Men vet du, det blir en liten endorfin kick när man ger en high five till varandra. Känner du inte att kaffe. Bekräftelsen från min handflata till din? Om det hade varit en kaffekopp där, då hade jag det. Ja, fattar. Mm. Jag kanske skaffar en tre nu. Mm. Jag och Milei ska träffa Kenan här nu. Och vi ska titta på kakel och allting som behövs till badrummen. Och vi vet ju typ hur vi vill ha det. Ja. Nästan. Mer eller mindre. Mer eller mindre. Nu går vi. Kenan är då några minuter sen. Nej men, där kommer han ju. Hallå. Du bjuder på lunch sen för att du är 2 minuter sen. Ja, okay. Alltså det finns ett hav av alternativ. Oh, oj, häftig den var. Det ser ut som en drönarbild ovanifrån på ett hav. Ja. Den är fin. Tycker jag. Sen tycker jag att det här är också fint. Till golv i lägenhet. Det beror lite på vad vi liksom... Milei, vad behövs? Det är golvet i hela lägenheten. Och sen är det i... båda badrummen. Och sen tänker vi om vi ska ha något annat typ av kakel i duscharna. Så att det blir lite skiftningar. Det är så mycket beslut, jag vet inte. Den här var fin att ha till golvet i hela lägenheten. Ja. Den är lite neutral. Den här är också fin. Jag vet inte om det syns i kameran, men den är lite gulare. Den här är fin. Den gillar jag jättemycket. Den här är också fin. Oh, fint. Fint. Nej, vad fint. Det här gillar jag jättemycket. Allt är så fint. Åh, fint. Gud vad fint. Åh, för fan vad fult. 20 minuter senare har vi valt det mesta. Yes. Jättebra jobbat. Vi ses sen då. Hejdå. Alltså det här är inte lätt, men jag måste säga att jag är en av de enklaste kunderna. Även om Milei och Kenan säger annat så är jag så enkel. Jag tittar, jämför några stycken och säger det här blir jättebra. Nu fick jag med mig några kataloger för vi ska välja, heter det tappar? De hör inte mig, men alltså kranar och skit och duschstycke och sånt. Så att jag har fått kataloger som vi ska bläddra lite i, för det är svårt att välja det på plats. Och kommoder har jag bestämt mig för att ha i ek. Alltså i mitt kök och allt hemma i Sverige är ganska mörkt. Alltså nu har jag ljusa väggar och så, men jag har svarta kommoder, allting är skitsnyggt. Och här i Marbella så vill jag ändå köra tvärtom. Så jag ska ha ek, ljust, älskar!
Det här kommer bli jättebra, Milei. Ja. Alltså den här lägenheten kommer bli så jävla bra. Jättefint. Det känns bra här. Här. För mig till dig. Ska vi se. Vi är på väg till köksstudio här i Marbella. För att titta på, som ni hör, kök och allt vad det är som... Alltså det är så roligt. Och Kenan står redan här och väntar på oss. Och Milei, är du med? Datorn är högsta hugg. Nu fucking kör. Jag vet knappt själv hur mitt kök ska se ut. Så att det är verkligen börja om från början. Och få lite inspiration. Hej. Oj vad stilig du är. Måste du vara så seriös när du är med mig? Kan du ta mjukisbyxor? Det är bra. Det är bra, hur mår du? Det är bra. Gud vad fint det var här. Nu ska du få se vad hon har ritat här. Så du? Ja, absolut. Okay. Det är först att det går att dra badrummet ut. Ja. Vad är det här under? Det är så för fåtölj. Det kommer en tredje sen. Oj. Det är bra. Nej. Men någon sån lösning kanske? Ja. Det jag gillar det är att du inte har gått hela vägen, för det går inte. Nej. Men förråd. Kan du bara här? Vet du vad jag vill ha här? Mm. Då ska vi se one picture. En sån kan man göra variant på. Mm. Vad tror du om det? 100%. Det här har vi ju pratat om, att ha i övre skåpen i köket, så som jag har hemma i Sverige egentligen. Ja. Det är fint och det är lyxigt. Mm. Och jag har varit lite tveksam på vad för typ av trä jag vill ha i köket. Jag vet att jag vill ha trä, men jag vet inte om jag vill ha ek eller valnöt. Vad tror vi? Kommer vi landa på ljust eller? Ja. Jag tror också det. Alltså kolla. Fint ju. Sen finns det här alternativet också, lite mörkare trä. Men inte valnöt. Titta så här. Det är lite mer grått nästan. Mm. Och jag gillar ju det här också fint. Titta här nere. Det är så mycket alternativ. Jag vet inte vad jag ska ta vägen. Eventuellt att ha liksom hela det här ramen runt. Mm. I en färg. Ja. Det är vitrin med trä liksom stommar. Yes. Köksön i trä. Yes. Med sten. Och bordet i trä. Så att inte hela... skiten blir en träkloss. Jo, men jag hänger med faktiskt. Har vi papper på den? Don't leave me hanging! I mitt kök så vill jag inte ha liksom en skiva som är så här, utan jag vill ha en typ av sten. Och då hittade jag den här. Jag vet inte om ni kan se rätt. Ja, titta. Den ser lite gulare ut nu i kameran, men den är så fin. Titta. Tänk att ha den här. Över hela så. Men den är lite dyrare. Nu ser man bättre. Ja, vi får se. Jag vill inte bli råfattig på att renovera den här lägenheten. Men vi vet ju att man kan inte hålla sig. Här ser vi en inspolägenhet på med ljussten och ek. Och det är ju det jag tycker är fint. Vi kommer inte ha de här stolarna, så ni behöver inte tänka på det. Men här har vi skissat lite grann. Vi börjar landa i vad det är vi vill ha. Och det låter som att vi alla ska bo i den här lägenheten. Men det jag gillar är att det är rundat här. Och Milei, kan du liksom scrolla under lite? Tack, titta. Och så ska vi ha ett sånt ben där. Det är fint. Det är jättefint. Alltså på 50 minuter så har vi gjort alla val för mitt kök. Det där gick så jävla fort. Alltså jag är den minst komplicerade kunden någonsin, eller hur Milei? Lås upp dörren är du snäll. Nu mina vänner är tillbaka i kalla Sverige igen. Alltså jag är så taggad på den här resan, det ska bli så kul. Alltså jag har drömt om det här i så många år och nu är det liksom igång. Ni har varit med på lägenhetsrenoveringen, den första i Stockholm, nu har varit med på andra kontoret och tredje första kontoret och nu ska ni få vara med på den här lägenhetsrenoveringen utomlands. Det här kommer bli så kul, tack för att ni har tittat på den här vloggen. Jag tänker att jag kommer åka tillbaka till Spanien någon gång i april kanske.
för att se hur det går. Så att vi kommer åka dit tillsammans och kolla hur det går i processen. Och hoppas att det blir klart i sommaren. Oh my god. Puss och kram, hejdå.